kommer på att i en av dina senaste låtar så finns det en lyric som jag bara älskar. Och det är att där sitter de på SIS-hemmen med sina självmordstankar. Och jag hör bakom dessa murar ditt hjärta banka. Det kanske är lite fel text, men det är ungefär det du säger i texten. Men det är som att du, när du går till de här mörka platserna, att du hör faderns hjärta bankar för de här människorna. Ja. Det är det som är nyckeln till väckelse. Ja, så var det när vi började med där nere på botten dit ingen ville gå. Mm. Så låste det upp så ofantligt många dörrar. Alltså jag har aldrig sett Gud röra sig så starkt som på säkerhetsavdelningarna. Och det är så för att alla är rädda för dem. De är livrädda, alltså personalen är livrädda. Mm. Cheferna säger det själv, folk är rädda. De här ungarna slår sönder folk, du vet, de slår sönder de största personalen. De knockar dem liksom och slår sönder dem. Men de lyssnar ju på min gamla musik liksom, så de ser ju mig som värsta hjälten liksom. Hänger du med? Fast på ett fel sätt så kommer jag in dit med en bibel. De bara, mannen, är det sant det här? Du vet, sådär. Men jag har ingen rädsla för dem, förstår du? Och därför de kan ta sig an mig. Och man kan se hur kärleken kan förvandla människor. Jag har ett exempel. Jag har varit där inne liksom och på den absolut värsta avdelningen där de farligaste ungdomarna i hela Sverige sitter. Och de är så inlåsta så att det är som Kumla Fenix. Alltså det är helt sinnessjukt hur låst det är. Säkerhet, alltså, det är rigorös säkerhet. Det är helt sjukt. Och de här en kille där, vi börjar prata med honom om Jesus. Han blir jätteintresserad. Vi får inte chansen att be frälsningsinbjudan. Och vi har bett med frälsning på flera människor på det där. Och alla de som vi börjar med till frälsning, de blir förvandlade. Och de otroende, de människorna i personal som inte ens tror på Gud, säger vi kan inte ens förneka den kraften som ni kommer hit med. Wow. De här människorna blir förvandlade. Så dagen efter jag har varit, eller några veckor var det efter jag hade varit på det där stället, så ringer säkerhetschefen från den värsta avdelningen till mig och säger så här: tja, vart är du? Så säger jag, det här är från en annan stad. Så säger jag, är i Stockholm. Okej, men kan jag träffa dig? Så säger jag, ja, okej. Okay. Så vi bestämmer en plats vi ska ses. Jag tänker att det är konstigt. Så kommer liksom, sitter vi där och väntar jag på min pastor Hernan liksom. Så vi sitter där. Kommer en fångtransport liksom. Kommer de ut med den här ungen, den värsta farligaste ungdomen i Sverige liksom. Ja, just det. Och de två jättestora vakter och säkerhetschefen bara kommer in och bara, så jag bara, kan du prata med honom? Jag bara, absolut, men inte framför er. Jag tar honom och går iväg lite. De bara, ja, det är lugnt. Så tar honom och går iväg och presenterar evangeliet. Han blir frälst. Wow. Vet du, han sitter med dem och pratar om vårt arbete och hur vi jobbar. Och du vet, och sen så såg vi dem bara gå iväg liksom tillbaka till fångtransporten. Ja, ja, ja. Jätteglada tillsammans. Den här ungdomen, han har inte varit ute på 3 månader, inte ens på en promenad. Så han bara fattade ingenting liksom. Gick runt för stan och blev frälst. Wow. Så kärleken låser upp. Det finns ingen mur. Det finns ingen vägg. Det finns ingen låst. Det finns ingen stängsel eller taggtråd som kan hålla Guds kärlek borta från människorna. Men man måste gå ut och man måste gå dit och där ingen vill gå och predika. Just det.